say we love, we say we love. Knäckebrödsdansen. Visa kukan! Du gillar att du sitter själv. Visa kukan! Fan vad kul att vara här. Berätta om din skjorta. Ja, den är från en butik. Från Schweiz. Ja, en butik från Schweiz som Malin. Är det jag, va? Hemma sitt, eller? Ja, hemma. Hon är hemma borta. Inte barn. Nej. Nej, det är inte. Det är inga vuxna inarbetade i barnföretaget. Nej, det är bra. Nej. Exakt. Okej. Timmar så. Har du sett herr Nilsson? Han heter faktiskt så. Jag sa att han hette så när han inte hette någonting alls. Boom! You're such a fucking hoe. I love it. He loves it. He's so fucking...
He's such a fucking hoe. He loves it. He loves it. Hela går, sjung hoppa la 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 la. Hela går. Vi har en bit på väg till våran musikvideo. Jättebra ställe. Hit måste vi nästa år.